Gabriel, hur är det själv? Det är jävla fett. Och här har vi Marcus Antonsson från CrossFit Nordic. Och vi kör Casual Throwdown event 5, sista. Nu kör vi. Och Judge. Andreas Joss. Bra, bra. Titta lite utrustning. Här är stång. Plus 15. 15 kilo. Nej. Här ser man i alla fall, men det är samma. Reiko. 15. 15. Ska vi sätta igång då? Så jag på tre då? Ett, två, tre. Fem, tre, två, ett, kör!